man så inte. Ja, Jacka väl annars visst det här som känns som namn. Ja, vi kommer känna oss jocken är ju. Han säger med, alltså menar du det vurskelige att vi skulle gå till att vi har ju fått låna en kropp att det skulle göra så vart och så får jag gå och cykla 200 kilometer alltså mina boy vill till lunch. Ja, du gläder mig bra att du lovar ju almost där du man kan 30 kilometer är det då där man. Ja, jag kroppen gör den avtalen. Ta i manglar 3 kilometer att hvis vi kommer mal så skulle jag omgående utsätta han för nägelsårdatter. Och så färg först när jag sköt nästa. Så mina boy det akta inte för det men så kom det ut. Och så var det så tror jag det så ta check ut. Men alltså tan cykelturen han var bättre för 8. Det skulle kanske inte för